Ja, det. Bra. Så precis. Där accepterar han ändå bättre nu. Ja, rätt som du gör. Precis. Bra. Bra. Så ja. Det är ändå helt okej där. Bra. När han liksom spänner till så får du rida igenom igen. Bra. Bra. Sen självklart när han är mjuk att du är mjuk. Bra. Igenom lite igen. Oj, där är du på rätt väg. Bra. Ja, precis. Där måste han liksom ge efter och acceptera det. Så ja. Sätta på dem lite. Så rätt. Nej, precis. Det är det man måste komma igenom där så att du får honom mer i